Max Persson här på MSBGolf.se och välkommen till 2020, välkommen till det underbara 20-talet. Det är dags att fortsätta med våra instruktionsvideos. Så nu ser ni just nu så står jag faktiskt här hemma och ska hjälpa mig själv med golfspelen lite grann. För vi är ju trots allt på den delen av året där vi kanske vill träna lite golf, men det kanske inte är sådär jätteintressant att gå ut när det är minusgrader, kanske snö, även om det inte är så illa, så kanske det är suboptimala förhållanden för att helt enkelt träna och spela golf. Så under de närmaste veckorna kommer vi djupdyka framförallt i golfträning vi kan göra hemma. Och jag till och med menar golfträning vi kan göra inomhus. Så det jag har här är en gängklubba. Och det är egentligen det enda jag behöver tillsammans med en vägg. Och varför jag står så nära väggen överhuvudtaget kommer du snart att förstå. Och det är klart, vi skulle ju helst vilja slå bollar när vi tränar golf. Så enkelt är det bara. Det är då vi funkar 100%. Vårt motoriska program kickar igång till 100% och allting är mer likt verkligheten. Men vi har ju inte alltid de förutsättningarna. Och för oss till exempel tror jag ändå att vi kan skapa väldigt mycket med rätt förutsättningar och rätt tanke i vad det är vi gör som sen kan tas över till våran golfsving, golfträning, när vi väl har möjlighet att slå bollar. Så dagens övning kommer fokusera på hur kroppen och klubban och alltihop kommer tillbaka till impact. Och även om jag kommer göra dagens övning inomhus så kan du lika gärna göra den ute på ranchen, till exempel i ett ranchpass eller i ett träningspass eller golfhallen eller vad det nu är. Väggen är ett väldigt bra träningshjälpmedel rent generellt. Så låt oss fokusera på dagens övning och det jag vill hjälpa till med är att skapa en bättre impactposition. Alltså vart jag med min kropp och med klubban i förhållande till min kropp är när jag träffar bollen. Och då är väggen alldeles optimal för det här. Om vi spolar tillbaka bandet lite grann och jag tänker mig att jag frågar dig, hur ser en golf impact ut i kroppen? Eller snarare, hur ser du ut när du träffar bollen? Kanske har varit en ännu bättre fråga. Alltså, vad tänker du dig att när du träffar bollen, var du nu är någonstans, hur ser kroppen ut, vad är klubban, allt sånt här? Är någonting som vi ofta behöver lägga lite energi på. För de flesta av oss har antingen inte en bild överhuvudtaget eller en bild som kanske inte är så nära verkligheten. För ge mig en, eller ge dig en liten snabb bild av vad jag söker. Så om jag tänker mig att det här är min uppställningsfas. När jag sedan träffar bollen kommer jag vilja att min höft har börjat rotera förbi det som är neutralt, alltså förbi uppställning. Jag kommer vilja att överkroppen roterar förbi neutralt. Alltså att den är på väg framåt och öppnar upp. Jag kommer vilja att händerna och armarna sticker fram lite grann. Vilket skapar lite av det vi kallar skaft ut i klubban och hjälper mig att träffa bollen väl. Alltså skillnaden ifrån min uppställning till impact ser ut härifrån till hit någonstans för mig, ungefär där. Sen finns det naturligtvis lite olika saker som kommer skilja beroende på att det är högre hastighet och mycket annat också. Men det är en väldigt, väldigt bra start. Det vi också ser är naturligtvis att alla delar rör sig tillsammans. Det är inte så att till exempel höften är still, överarm, eller förlåt, överkroppen är still och armarna trycks fram. Utan allting har rört sig tillsammans framåt. Vi tänker så att kroppen och klubban tillsammans är på väg genom slaget, träffar bollen och fortsätter framåt. Det är inte en del som har skjutit iväg väldigt mycket utan allting rör sig som ett paket. Och det är just det den här övningen eller drillen fokuserar på. Så det kommer vi att göra i den här drillen är att träna just på att få hela det här paketet att röra sig framåt tillsammans och nå en bra impactposition där allt det här har skett. Så det jag kommer vilja göra är att ställa upp mig in till en vägg så yttersidan av min främre fot, min vänsterfot alltså, nuddar här precis väggen. Därifrån tar jag min uppställning, perfekt. Och det jag sen kommer vilja göra är att antingen kan jag svinga bak klubban lite grann och röra mig långsamt in genom impact. Eller som jag också tycker om att göra är att utgå från min uppställning, känna att jag vrider höfterna, vrider över kroppen, kommer fram med händerna. Känslan som jag är ute efter, som du kanske till och med ser här, är att ungefär samtidigt kommer min främre höft, min främre axel och mina händer närma sig väggen och röra sig mot väggen utan att det är någon av dem som faktiskt slår till. Alltså det är inte så att jag härifrån skjuter in höften först och träffar den, det är inte så att jag härifrån skjuter in axeln, inte så att jag pressar fram händerna. Allting får röra sig tillsammans, jag närmar mig. Kanske inte riktigt nuddar, men jag närmar mig hela paketet samtidigt. Så jag tycker om att göra här är att helt enkelt stå. Känna att jag vrider igenom, närmar mig väggen, kommer tillbaka. Vrider igenom, närmar mig väggen, kommer tillbaka. För helt enkelt förtydliga, okej Max, här vill du ha känslan av att du är när du träffar bollen. Kommer tillbaka. Här vill jag känna att jag är. Här vill jag känna att jag är. Så nu kanske ser på mig så flyttar ju nästan hela jag mig framåt. Eftersom också tyngdpunkten kommer att röra sig så kan även hela min kropp med fördel röra sig framåt. Har du sett mig i hög hastighet och dessutom sett att min bakre fot har börjat lyftas av. Allting så där är helt okej att genomföra för att helt enkelt nå positionerna som vi vill ha. Så på drillar jag helt enkelt greppar klubban, ställer upp mig, ytterfoten snuddar eller främre fotens yttersida snuddar väggen.
härifrån. Känn igen hela paketet går. Hela paketet går. Känn paketet som är hela vår kropp tillsammans med klubban. Och hur det jobbar genom impact. In i en bra impact-position för att på så vis veta vad det är vi eftersträvar i våran golf. Hade jag sedan haft ett större plats till exempel, hade jag valt att svinga lite grann utan att slå några bollar, men helt enkelt hade känt efter att okej, det är så här känslan är. Det är så här känslan är när jag ska träffa bollen. För även om jag inte slår någon boll kan jag ändå få med grunderna ifrån själva känslan i drillen till grundläggande svingar utan golfboll. Då har vi en bra start för att lära oss vad det här innebär för något. Inget måste, men jag hade troligtvis gjort det om jag hade haft lite mer plats att röra mig på. Superbra drill för att helt enkelt känna hur kroppen och hela paketet rör sig tillsammans genom impact och vilken position vi skulle vilja vara i ungefär när vi träffar bollen. Något vi kan nöta hemma, något vi kan ta med oss till ranchen, övningsområdet när vi står och tränar och något som jag lovar hjälper dig att träffa bollen ännu bättre. Nytt år med MSBGolf.se och jag hoppas att du ser fram emot det lika mycket som jag gör. Vi har så mycket nyheter. Vi har naturligtvis MSBGolf.se onlineakademi som du hittar på www.msbgolf.se. Vi har podden Bli en bättre golfare som du hittar vart du än lyssnar på poddar som jag varmt kan rekommendera. Om du vill lära dig mer om golf och allting som är golfrelaterat. Och självklart har vi också YouTube-kanalen MSBGolf.se som fortsätter att växa under 2020. För att hjälpa mig att nå fler golfare där ute och hjälpa MSBGolf.se fortsätta växa skulle jag vara jättetacksam om du kan prenumerera på YouTube-kanalen och naturligtvis gilla videon. Båda två tar bara några sekunder, det är helt gratis men det hjälper mig väldigt, väldigt mycket. Så länge får jag tacka så mycket för att du har tittat, lycka till med träningen och kör hårt!